Som ett skepp på världens hav som aldrig kommer till någon hamn. Bodil var hennes namn. Hennes trygghet fick ett plötsligt slut när hyresvärden tog ett piller som han köpt på apotek. Och Bodil fick flytta ut. Numera är Bodil bostadslös. Ja, det är extra svårt för henne att vara pigg och rask. För Bodil är en binnike mask. Jo, jävlar.